Pompeii. Jag är fortfarande inte säker på hur man laddar. Hur reloadar man? Ja, jag förstår. Hoppas jag. Jag är redo, Jakob. Ja, vänta lite. Okej. Hur lägger man ifrån sig vapnet? Ja. Är du redo, Jakob? Let's go. Först inte tre. Ja. Nu laggar jag lite. Gör du? Fiska upp när man kommer till Taina. Det är ju frossigt alltså. Carl, Robin. Va? Jag laggar balle. Jag laggade ju inte, varför laggar du? Jakob är inte kompatibel med VR. Okej, då är ni stanna. Eller kör ni fortfarande? Nej, nu funkar det bättre verkar det som. Okej. Funkar bättre, det är tillräckligt med. Kanske hade något spöksrubbe. Ja, det är spilt. Som vi ser här, de går runt fina lekparken. Eller vad huset. Daniel väljer då att flanka höger. Och frågan är om det kommer ge honom. Och där då kommer han sikta. Han väntar för det perfekta. Daniel, ja, han gömmer det dig. Jag vet inte. Ingen aning faktiskt. Han håller elden så att säga. Jag vet inte. Jag bara låtsas att han inte märkte någonting. Och där står han då. Där kom han. Vilket skott. Vilket jävla backflip. Ja, det var du på. Han är så glad. Och han drar den klassiska teabaggen. Kör du M14? Det är jag brukar köra. M16 är det mest alltså. Jag kör den där G63, men jag trodde den hade... Jag visste inte att den var semi-automatisk. Jag körde alla mina som sådär trapp. Så jag bara ett skott. Du måste ta ready. Ja. Ta bort en explosiv för en bättre pistol som man aldrig någonsin använde. Man är redo för en cross the map skott här i början. Ja. Han vet inte att det inte är möjligt. Daniel är nära på att begå ett misstag. Men han ångrade sig. Han kollade i röret bara för att se vad det kulas han fast. Vilket klokt var. Han rör sig framåt genom mitten av kartan. Jag kan inte säga för högt för du hör Jakob. Daniel är bakom Jakob! Käften. Han går ett ganska öppet område men kollar runt sig ganska noga. Han är en rock. Vi har oss första striden för denna dag. Det är en lång jobb. Han checkar väl vilket fönster han ska sikta på. Han tar det högra, oavsett om Jakob var i det vänster, tror jag. Mm. Det är psykologi här som går in i spel. Var kommer han pika eller titta ut? Det är då en avgörande fråga. Och han försöker komma ihåg vad Kalle sa om hur man laddade sitt automatvapen. Hur reloadar man? Han väcker alla grip istället för triggerknappen. Det är det du guys! Trigger eller grip? Jo, trigger! För att ta! Vad fan, grip eller? Testa grip! Hur fan använder man sprutan? Jag har problem på ena sidan nu. Vad sa nu, hur reloadar man? Grip! Va? Testa grip! Ja, alltså... Ta tag i magasinet med grip, Daniel, för helvete! Det är vilket fucking magasin! Vänster sida, du ska se ett magasin där! Det är ju där, du har ju handen där! Där! Sprutan, använd trigger vid magen! Där sitter. Och när du håller i den så trycker du neråt på höger pampa. Det är uppåt. Ja, uppåt. Uppåt är ju mer
Du ska ju bita. Så händer inget. Tryck uppåt då. Är det man kanske kan hänga på? Oj, ja. Den funkar ju inte. Jag var nu inte främst för att hjälpa Jakob med tekniska problem. Men Daniel tar sina chanser. Han väntar in skottet. Han är redo. Och släpper fyr. Och han tar det. Jag har två någon. Jag hörde inte. Jag hjälper honom. Redo? Ja. Det står 2-0 till Daniel. Första till 3. Sen får du gå in. Mm. Om Daniel klarar. Vi har inte spelat in när du kör någon gång. Va? För du har köpt på ditt. Oh, kanske jag får lite fina graphics. Ja. Eller screen time tänkte jag. Jag tror att vi har typ samma grafik. Nej, min är lite. Det är kanske 1.4 i vad är det? Jag tror jag är 1.0. Jag har inte ändrat något i alla fall. Oh, man fick stanna där typ 1.2 i förstås. Ja, okej. Och min är 1.0. För det var en video sätt jag ska. Mm. Och Daniel har syn mot mitten. Letar efter kampen. Han kan känna den saftiga auran av vinsten. Och han känner doften av blod som inte har spits. Mm, men som ser han honom. Och han ser Jakob med skölden. Vad händer nu? Kan han sitta på fötterna? Kan han träffa fötterna? Va? Hur sköt du mig genom skölden? Jag sköt dina tår. Ja, men vad fan, jag crouchar ju. Flyger han iväg med en backflip. Och då är det faktiskt dags för Robban. För att vänster. Möta Jakob, eller Daniel. Va? Ska du ha den här? Ja. Ska du ha den här, Robin? Här då. Ja.